Inte om man ville. En promenad till marinan. Hur kan du se så långt ifrån? Kolla vad det står. Barnsäkra drinkar. Kolla. Vad var det? Ja, jag ser dem. Vad var barnsäkra drinkar och vad innehåller de? Det är gelé. Det är typ Alltså, saft. det går inte, de rinner inte ut. Det är gelé som är i glas. Som Ja, just ser det. ut som Ja, Ja, just det. vin. jag ser inte ödlan. Där. Jaha. Den är gömt där bakom, okej. Slänger du i dem bara? Ja. Börjar de krypa runt då? Ja, det gör de. Får du inte upp det? Att jag kan. Så. En trög sax. Japp. Nu då? Ja. Det där pappret, vad är det för något? De får syra av det. Får de syra av det? Jag syrsorna. När kommer han och äter dem? Gör redan det. Har han tagit en? Ja, kolla. Tar han en i taget? Kommer han? Jaha. Han jagar dem? Jag ska bara slänga det här. När tar han den då? Okej, så. Jag ser lite bättre. Han är mätt. Nej, inte direkt. Han brukar äta väldigt många. Men han ser inte så jättebra. Mhm. Så det tar lite tid. När de står stilla. Mhm. Eller hon märker inte av. Tog han? Tror jag. Ja, nästan. Ja då. Karl-Agnes som födelsedagspresent. Tackar. Nej, det här är inte så salt det där saltet faktiskt. Det är också sant. Du får gärna prata. Hej. För det är rörligt. Helga? Jag vill inte att du skriver någonting på Facebook nu innan. Jag skriver ingenting, men jag frågar om vid vigseln får vi ta kort. Vad sa du? Det är Kanske roligt. vill skicka en present. Det är roligt om de vet. Det låter bra det. August vill jag ha såna sås. Jag måste få komma och rida på Lias häst, men jag vågar faktiskt inte
ens vara i närheten av stallet så länge jag har det här öppna såret. För det finns något specifikt. Det är inga bra kort. Det är bara när du tar naturbilder. Ja, men hon är med på så många kort så det gör inget. Nej, men jag vill inte heller vara det. Ta inte så stor om du tycker om. Det tycker jag. Ni kanske misslyckas. Den är jättelyckad. Jaha, vi ska inte tala om hemligheter. Men de ska faktiskt gifta sig. Du får inte gå därifrån. Nej. Hon får vara kvar här. Ja. Vad är Hermans huvud då? Har du inget huvud? Har du inget Men huvud? vi har ju den lilla båten att åka med och ringar och annat. Vi har stora båten, lilla Har båten. ni kvar skotten? Ja. Har ni inte? Vad hände med den där tjejen som vi hämtade med helikopter? Det var en, vad kunde man åka 15, Okej. 15, 16. Ja, 15-16. Hon det var en lite mindre båt än en båt. Ja. Och segelbåt var det, va? Ja. Och så i fören så är det såna här de håller i handtag. Spegeln. Ja, det man längse, öjse, go, öjse, go, Sippigt! Den är korta. Du lägger bra på bilden om du sjunger. Jag går maskorta. Jag tog hatt kort med En gång till. Vi gifter oss inte nu. Õnn on juba õitsenud. Ei, ja juhus- ma siit Nej, kokku. ja, nende õnn sõitsugu. Need olid juba Nej, õitsenud. nyt är vi õigusjärgus. Nej, vi börjar om. Det här blir en paus. Kan du hålla tyst då? Ja. Bra. Ja. Da är la go, na det är la go, da är la go, na det är la go, na är la go. Ja, det är korta, är la go, da är la go, da är la go. Jag går maskorta, är la go, da är la go, da är la go. Du har korta hela korta hela korta hela go. Jag glasigt kokko öla go. Öla go. Ja, glasigt kokko, gulla go, gulla go. Vad är Anines glas? Gulla go. Och Heino har väl också ett glas, va? Kom med godset, elago. Var det? Elago, elago, elago. Och så på svenska. Nej, glaset. Vad gäller skålande. Jag må den leva, jag må den leva. För Helga och en mamma, mormor och pappa och farfar och farmor och nej, och allting. Och allting. Hurra! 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 Okej, Ja, nu på Tagallo. Tack, alla måste vi köra också. Nu vill jag ha Tagallo. Maligayambati, Maligayambati, Maligayambati sayo, Maligayambati. Skål! Det här sista sjunger de nästan bäst. Det kan vi inte, så då tar vi inte i så mycket. Det låter inte så. Men det är bara för då är det mer så här flytande ord. Man kan ju liksom lite enklare än bla bla bla. Blö, blö, blö. Anine, du får låta någon fotografera dig också sen. Hon blir all.
Nej. Hej, nu får vi också filma lite. Öppna Då kan paketen. Alex eller Henke. Ska jag öppna Nej, det behövs paketet? inte. Öppna Okej. paketet. Titta, till världens bästa en, men Ja. Vänta med den Jag här. filmar i lugn och ro hemma och så skickar jag ut det igen. Vänta nu. Nu öppnar vi de här först. Karaoke-texten. Läget August? Ja. Jag såg på er YouTube-film. Den är jag. Jättebra. Såna gillar vi. Så får vi se. Jag ska öppna den där då. nej, men den är till dig också. Jag så ströja. Jättebra. Fast den är ju ull. Ja, men det är bra. Det är Oj, kallt så är det väldigt jättefin. bra. Så du fryser nästan Nej. helt. Nu står det Ni vägen vet kvar. att det är Det är höst. ju Jag har gått över närbild. till långkalsonger och tröjor. Så att när det blir sommar så kan du... Tack Du så får mycket. öppna- du får Och öppna det den. är väl vad jag. Och din födelsedag önskar Laine och Okej. Helig August. Öppna nu så får vi få se vad det är. Du får öppna den här. Gasp. Just på en sekund. Vi ser galen. Så mycket! Den här Bengt som var på Det är lite grejer till bröllopet. där i. Titta på så. Bengt. Bäst man. På Linus och Henrik vigsel var Bengt bäst man. Ja, jag visste inte Ja, namnet. det står en artikel Ja men i Estniska oj så bra. Dagbladet nu. Bengt, du kan aldrig Ja bli precis, en jag hittade inga små skruvar. Det är någonting med Tavlor. språkundervisning. Jaha. Jättebra. Du är som min mamma tog. Nej men såna här. Mamma, Min mamma du vill svarar alla ut på. här. Vilken bild på den? Vi hade en hund. Är hon lika söt som när man var liten? Jag vet inte, jag kommer inte på den. Nej, men ska det vara i... Det är den du. Ja, det är från dig. Som har du. Ska du ha en katt? Jag ska ha en katt. Ni ska se den riktigt. Ja. Anine, du får fotografera Jag fotograferar allting. den här tavlan Jag också. har fler fina bilder. Ja, du har 118 hade du från början där. Det var även till då. Ja. Så det räcker. Men om det är dåligt så har nya skruvar så kan du sätta nya till. Har du gjort rammen? Nej, Men inte det det. som är- Va? Vad gör du? Bra. Vad ska jag göra? Heino, Emily, Alex och Henrik. Grattis 80-årsdagen. Det är min tur nu. Den här är, nej. Nej, den här svarta tror jag. Och jag tar Wow. Den hör ihop med det här. Det här är... Mamma, akta! Nu öppnar man den här. Där uppe. Du har en skarv som ett kuvert. Det är bara att riva upp den. Det ska- Alltså mannen är Du måste riva upp. Ja, nu går det. Vänta nu. Det var till, jag ska titta. Det var till mig. Det var spännande. Det var 3 enheter som kom igen samma. Ja men Vad är det för? Suveränt. En tröja. Man behöver inte frysa. jättefint. Vem var det från? Heino, Emily, Alex och Henke. Så lägger du på den här lappen sen också. Ja men din gamla tröja blev... Skit mitten i mitten. Du får prova den om du skulle vilja ha en större. Men... Innan han slänger den. Ja, precis. Ja, Ria kan få den. du Då är det slänger. nästa då. Där får du och mamma får öppna samtidigt. Resare-gänget. Får jag saxen då? Du får öppna samtidigt för det är liksom... Hör du mamma? Ja, jag är lite äldre än Helga. Mamma! Öppna din samtidigt Helga. Öppnar du också? Öppna samtidigt. Men det här var när man river upp den, va? Ja, precis. Det är försiktigt, man kan ha nytta av pappret. Är det glas? Glas. Ser du Alex, är det blommor från presidenten? En underlakan. 1000 meter. Och sen så måste du ta ut det andra som finns där i också. Vad är det för storlek? Toppen. Vanlig storlek. Är det en säng eller en dubbelsäng? En säng. Därför har ni varsitt. Va? Det är satänglaka. Ja, men oj vad fint. Det är, och banden med om ni inte börjar sova i de här. Men det här är... Det är underlakan. Ja, Och det andra är påsdakan och örngott. Jag förstår. Och de är underlakan över båda sängarna. Nej, varsin. Har ni en stor man? Ja, vi har en stor. Då får vi sy ihop dem. Jaha.
Vad säger den krungen nu? Jag kan byta. Jag kan ta det bakom och byta. Personal cam. Nej, men byt. Jag kan byta. Ja, det är som den här som Det burkar. Ja, det är klart. var lite... Nej, den alltså. Det är de här Jag då. lägger in dem. Så det är liksom... Den mamma. Den är ytterligare en. Det är mammas. Farmors. Mamma. Ni får göra, ni får Det är till berätta om farmor. föräldrar och sånt där, så ni får Alltså, liksom inte gå Helga, till det och använda det är bara dem. till dig. Jaha, nej. De ska använda sin levande liv. Det är bara till dig. Ja, precis. De ska användas närmaste 10 åren. Det är från Sollentuna-gänget. Grattis mamma och farmor! Jag önskar dig nu, Emily, Alexander Och vi ser vad det är inuti då. Tack så mycket. Har Line slutat och fotografera? Nej, jag får Kan jag fota dig också? Det är lugnt, jag får mig själv. Nej, det är bra. Den är gjord av en mycket känd tillverkare. Det är Emily-tillverkning. Vad är det för någonting? Hon har gör själv sina smycken. Gör de? Jag kan inte ha två. Nej, då tar du bort den där. Bäst att ta av glasögonen. Då får du öppna, det är väl en knäppning där. Ja. Sen får vi fundera hur strategi. Otroligt vacker. Nej, vänta, akta glaset. Har alla druckit ur? Farfar kanske kan hjälpa dig just Det var mitt glas det där, va? Men då får du börja använda de här även innan jag hinner byta. För jag byter dem och sen så får ni dem när ni kommer till mig om 2 veckor. Ja, vi använder de andra som... Men måste De du... kan vi ju använda. De där ska ni använda. Ja, Ja. Och det är påslakan. Men de hör inte ihop Nej, så den är bra. som så här. Duger det? Det är Emily som har gjort den. Då tar vi bort Den är den. precis bra. Då tar vi bort de här. Anna, kollar du på? Jag tänkte, vad heter de? Det regnar, vet du. Det regnar. Jag vet, men vad det kan bli. Annars får man inte se så bra automatik. Jag har ganska bra dörr för att köra. Du får ju gå upp till någon Jag är trött. Du får gå upp Ja, till dit. och leva. Ett fyrfaldigt leve för Anine. Hon lever. Hurra! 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 Och då tar vi på... Ja, den är borta. Jag kommer skorta hela go. Jag tog att korta hela go. Hela go. Kemma öjse go. Kolmegården Elago. Elago. Grattis Anine. Pojkarna, Tagallo. Kommer inte undan. Lika bra. Hon är inte här. Nej, men de kan. Va? Nej, det finns inte. Har aldrig funnits. Bara trodde det handlade om han bara upphetsad. Han gör det. Grattis på födelsedagen från Alex och Henke. Hur gammal blir du? Va? Vad går du i då? Ettan. Han är mindre än mig. Natur. Jag hade jag det. Vi ser det hemma. Det är lite med jämna det Jag ringde hemma hos oss igår. Ja, just det. Och då sa han att hade träffat Jocke. Vem är det ifrån?
Anina, vem är det för? One moment. Är det mycket pluggar? Det står inte one moment kvar. Jag har Någon där inne, eller? kvar det, så jag har pappret. Jag vet inte. Något som ibland har något där. Det kan ju vara någonting som är en individ. Kanske en sockerkaka. Gamla kex. Citronkaka hoppas jag på. På Modern Warfare. Jag tar halva. Hela klassen om vi märker. Det är nog den här, vet du det? Frigoliten. Här börjar Så alla. är det igång. Ja, det är så här, ja, faktiskt. Alla är bästa eller... Är det sprängdeg? Dynamiten nu? Ja. Sitter ju. Dynamit? Försiktigt, det kanske sprängs. Ja, men det är det som smular alltså. Var väldigt försiktig. Ja. Du kanske ska kalla hit såna här dynamithundar. Vi har en dynamithund. Han bara, jag kan äta upp den. Ja, vi äter upp dem direkt. Vi slickar på den. Vad han äter aldrig någonting. Han bara snippar och snickar. Nu är det på kuppen. Vad är det för något? Det är nästan stöttigt. Åh. Men jag får inte upp det. Så ber Balder om hjälp. Det smular. No shit. Vad är det? En häst? Oj, vad fin den var. Shit, vad fin den var. Om du inte vill ha den så kan jag ta den. Jag vill ha Är det den. här från Skokloster slott? Hörde du det? Det var Skoklosters slott. Oj, Från vadå? Skoklosters slott. Vad är det för något? Det är säkert någon sån här replik av någonting. Härligt. Alltså, Ja, det är väl 1600-talet eller något sånt där. oj, vad fin den var nere. Ja. Behövs det Den var lite inte? för fin för dig. Mamma. Tack så jättemycket. Varsågod. Mamma. Det kan vara Nattes pappa då kanske? Det är förfadern. Det är sönder så pass. Gud, världsförstörare. Grattis på födelsedagen, Anine. Från Nanne, Henrik och Auguste. Vad är det där då? Den finns en som går i sand. Den är helt ny som går i minus. I 9 pers. Ja, vi är 9 pers på hela sidan. Bland extra frågor. Det är en Sam och Stora. Man får ha en linje. Alltså ni bara 9 pers där, det är fortfarande där. Oj, oj, oj. Vad är det där? Titta. Vänd på det så vi får se vad det är. Ja. Vad står det på det där? Tack. Doj. Är det framåt eller bakåt? Det här är fram. Är knappningen Vilken bak? läpp är bakåt? Knapparna är bak. Jaha. Det är sån här, vad heter det sån här man har på... Oj, vad fin. Vi behöver ju precis nya tröjor också. Det är perfekt. En bra storlek. Ja. Tillsatte Anine från mormor och morfar. Hår på dig, eller? Ja, men det är helt galet. Han drar en topp. Hon slappnar. Vem är den bra? Här är mormor och morfar. Oj, vad fin. Åh, mysigt. Vänd på den får vi se hur den ser ut. Jättefint. Se på den. Då är det så här, du kan lägga lite in i sansalpratet. Sen när du går över till slit så kan du Kanske göra en game. börja använda alla mina kläder, men det är jättemycket bättre. Nu kan jag använda hennes istället. Åh, vad Den gosigt. var jättefin. Och smycken. Och statyer. Vilken härlig. Jättefina. Därför vill vi ha storasyster också. Va? Chris har för sig. Den klassen är tillsammans med en massa andra klasser som... Bara på utan måste. Vilken? Och i den mappen är vi med. Det är saft eller någonting annat. Ja, Jag är på Rubikskola. Henke? Vad är det gick du på? Jag gick inte i skolan.
Gick inte till skolan alls. Mitt på tema. Cecine. Trädgårdscecine. Kadus veel raha. Seal on augus. Jah, nüüd ma näen. Helga, seal on augus. Seal viis selle meeste taga. Viid selle püsti, kes istus selle taga. No? Thank you.
Nüüd just seal nurga peal. Vehib käega. See on augus. Mis ei ole? Tema käsib käega. Tema vehkis käega. Muidugi oli augus. See on just nüüd. Kaa on tal taga. See oli augus. Kaa on tal selja peal. Tal on selja peal kaa. Nüüd ta on siin ees, noh. Täitsa ees. Ei näe. Aadam eest läheb läbi. Seal ta on. Seal. Sa ei näe. Pime. Seal, kus on suur kaa selja peal. Näed, ta läheb. Müts on tagantpoolt, kaa on tagant. Sa ei saa aru midagi. See on rumal. Nüüd ta läks ära. Vi önskar er alla. Ta on ju seal. Jumal hoidku seal. Det där var inte bra. Kus ma näitan? Från alla till er alla. Riktigt god jul! Sa ei näe. Ei mä näe. Kas on paremman puolin se voidaan. Siis tal mööda minna nina alla. Jah, paistab. Aga mitte sulle. Üks valge ja punase mütsiga on sinu nina all. Selle taga on musta mütsiga ja musta kaabuga. Ja seda ka ei näe. Selle musta kaabu taga on. Ta on seal musta kaabu taga. Ta nägu on ees. Ta näeb.
Får võtta pilti praegu. Okej, du sjunga. Börja med estniska då. Ja. Vi börjar alltid Laila goda. Nej, Ja må de leva, ja må de leva, ja må de leva ut i 100 år. Ja visst ska de leva, ja visst ska de leva, ja visst ska de leva ut i 100 år. Ett fyrfaldigt leve för allihopa, de lever. Hurra, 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 hurra! Ja, ela goda, ela god, ela goda, ela god. Ja, teine kord nad ela god, nad ela god, nad ela god. Ja, kolmas kord nad ela god, nad ela god, nad ela god. Ja, tuhat kord nad ela god, nad ela god, nad ela god. Ja, nende õitse god, see õitse god, see õitse god. kolmekordne elagu. Elagu! Elagu. Han bara, jag är med. Grattis, grattis! Han bara tackar. Och Balder. Tackar mig inte. Nej, nu är det väl, ni får väl, någon får leka jultomte och dela ut dem där. Så att man vet vem som vem. Ja, ni får botanisera där. Alex. Hur stort som helst. Har vi Men, fiskar? Hej Loke. Öppnas här. Alex. Ja, Alex. Varsågod. Henke. Det var till dig. Kul kille. Till Christian. Rött kort. Henke. Okej, men ska ni börja öppna en eller? Alex. Alla är ute. Det är så julafton. Nu kan du sätta dig här. Ja. Och ni kan ju i turordning öppna så att vi andra får se. Ja, just det. Vi är nyfikna. Nu får Petter börja. Nej, Christian kommer på det. Där kan inte Christian börja. Grattisfödelsedagen från August, Line och Henrik. Vad är det för något då? Ja, men Men han har Får vi inte se. öppnat den. Vad fan är det för något? Det blir säkert något Vad är det för något då? sådana här galna föreningar. Vad fick Petter? En bortbyting? En liten baby? Han var bara jävligt huvud. Jag tycker det. Det är som de här, vad heter ryska dockorna? Det är såna här ryska dockor. Ja, just det. Det var min. Ja, kolla. Kan du inte låta mig här med det skicka till mig så kan samla skräp. Kolla. åh vad snyggt. Ja, jättesnyggt. Åh vad snyggt. Testa. Nu. Ja. Ja, det är kanske det som hör till det. Grattis på födelsedagen, August, Line och Henrik. Tackar. Gå runt här. Priset för att man effektiviserar och har alla 5 på en gång. Ja, precis. Det får ta lite längre tid. Så här. Om du säger något. Prova en sak. Ska jag prata så ut där. Ja. Dennis t-shirt. Ja, nice. T-shirtar för att öka funktionsmaterial. Ja. Det är så här funktionsmaterial som Ja. andas. Ja, just Jättefin. Du får börja träna. Jag bara skojar. Jag bara skojar. det. Den är snygg. Ja. Tackar. Okej, nu kan väl Alex öppna. Just det. Skulle jag få
totaldeppad än för. Nu är han. Det är 20 kilo. Det är 20 kilo, men nu ska han gå upp igen. 70 kilo. Va? Hur går det 20 kilo? Det. Sådär med. Vem ska du upp igen? Va? Vem ska du upp igen? Ska jag bygga muskler? Nu på höger. Bort med fett och lite muskler. Ska jag lägga pappren någonstans? Jag vet papperskant. Varsågod. Men behöver du mer muskler? Ja. Men vi har alltid med muskler. Va? Nu är jag alltid med muskler. Och ska bli PT också. Han sparar pengar nu till PT-skola. Jag behöver jag. Det kostar så här 70 000 för privaten. Jaha. Du får vissa licenser. Nice. Du får också med trend. Ja. Ja. Alla Alltså, tränar. tröja. Nice. Fin. Prova. Hej då. Vem är det ifrån? Från mamma och pappa. Mamma, pappa. Emma och Isa. Emma och Isa. Emma och Vilka är Isa. det? Isa. Aha. Porrfilmer. Massa vuxenfilmer. Shit. Han har kopierat dem. Filmer. Och så är det ett kort här också med jättefina bokstäver. Vad heter det igen? Vad heter det? Kalligrafi. Men han styr den. Jag vet inte riktigt. Kalligrafi. Det är kinesiskt. Livet efter 50 blir bara bättre och bättre. Ja. Grattis Petter. Kalligrafi. Det där är kinesiskt. Nej, det är jag kort. Du har målat. Det är kul. Ja, det är lite. Fint. Man får ju rama in det. Det är väl skräp eller? Ska du ta hem det? Va? Ska jag rama in? Gärna. Det får du rama in via. Jag ska ha den i, lägga in den i. Det var det. Ja. Det ska jag rama in. För det. Titta. Jättefint. Är det från i somras eller? Ja, Ja. ser du var Jag det tänkte ifrån? det Ser du var det ifrån? här är korten från i somras. Ja, det här Var är det? Titta. den här fribåken på Häringe. Just det. Där ni var. Det tråkiga stället att lukta så illa. Det här är ett tråkigt ställe. Nu kan vi ta till något mysigare ställe. Grattis Christian. På födelsedagen önskar mormor och morfar. Vad är det för någon? Vuxentidning. Tack så jättemycket. Varsågod. Snällt. Till Henke från farmor och farfar. Ja, just det. Det är snyggt. Innan band. Det vill du spara. Sorgband. Ja. Sorgband. Eller jag fick association till något annat. Kaptensbilden när man köpte boll. Kör kan. Det får du fråga. Nej, jag tänkte mer sådana som tar heroin. Jaha, du menar så. Att det är ett multiband. Ja, precis. Du körde kankan, du tänkte på heroin. Jag tänkte på så här sorgband. Alla har väl liksom olika. Jag tänkte på de här band som du var på Halloween eller någonting. Man är utklädd. Grattis Henke till födelsedagen som redan varit. Och så hänger från... En datum spelar ingen roll. Jag önskar Vad är det lycka man till. gör där? Mamma Alla var år uppmärksam. framåt. Och att vara yrke du för. Och att Se inte vad det står. läsa. Lycka till för alla år framåt och att du får ett... Petter, Christian, Anine, Herman och alla husdjuren. Jag orkar inte skriva dem. Hästarna. Jaha, det är det. Och banden. Ja. Jag säger, vi har 26 fötter varav 22 behöver stå. Ja, just det. It's too much, du behöver inga skor. Ni har fortfarande 3 hästar va? Ja. Det går inte så jättebra ställe just nu och det är jättejobbigt. Och få svar. Fick jag. Ja, tackar. Jaha. Nu får du öppna. Grattis Petter, önskar Helga och en.
Men korgen skulle säkert ge tillbaka. Ja, den vill jag ha tillbaks. Korgen vill ha tillbaka. Korgen tar tillbaka. Korgen får du inte. Plast, bubbelplast. Måste man säga igen. Eller? Det är för sent, vi vill ha det svårt att få ut det. Jag tror bubbelplast. Ta det lite försiktigt. Upp. Ah, titta! Ja, jag tänkte det passar dig. Häftigt. Du får visa tänderna ibland. Ja, tack. Visa att du som är herre i huset. Vad står det? Drakens huvud. Vad är häftigt? Det är en Uppsala-konstnär som har gjort den, så det är inte vi Just det. som är. Kul! Eller sovrumsbord. Mitt sovrumsbord? Ja, så tittar du åt ena hållet så ser du den, på andra hållet så ser du mig. Ja, det är bra. Lugn nu Lia. Christian Jag tittar öppnar. rakt upp. Christian öppnar nu. Mamma, skär lite med oljudet. Ja, eller På en drake Alltså, på... du... Från Alex, vad var det? Alex och Henke. Någon nattbord på en drake på båda Du sidor. var på bra väg till att liksom på höjd med kopeng. Och du missade ganska ordentligt där. Jag skojar. Nej, du försöker. Häftig! Ja, det är det. Vad fick du Christian? Det är kort. Och nu är det Henke. En hälsning. En hästig. Grattis Henke, Oskar, Lia, Petter, Christian, Ninne, Herman och alla husdjuren. Kärlek, inte så drygt. Och så ligger det. Jag har på med det här så 2,5 timmar idag. Så... Tack så mycket. God. Alex. Japp, öppnas här. Zio. Vem var det ifrån? Farmor och farfar. Jaha. Vad är det? Den här kan man ha på spitsen tror jag faktiskt. Lång text. Jag tror vi kan ha den uppe där någonstans. Jag tror vi ska ha den där uppe någonstans. Vad står det? Jag tänker ofta på dig när du var liten och när vi läste sagor och spelade spel. Det var roligt. Det var också som en saga. Åren går alldeles för fort. Jag önskar dig all lycka. Farmor Helga. Tack. Inte farmor än. Och från farfar förstås. Ja. Och nu är det Heino. Då är det här. Grattis Heino på födelsedagen. Kram. Lia, Petter, Kristine. Är inte Balder och Han är inne. Leo och Nej. Nej, inte på den. Balder är inte med. supportar inte sånt. Right. Le champagne. Le champagne. Tackar. Och så står det grattis. Inga husdjur då. Vägglösen. Ah, där satt de till papp. Tackar. Vi skålar champagne och sen dricker vi vin. Eller Ja. hur? Tackar. Det är att spara dem. Jag ska bara... Lycka. Jag lägger ihop dem. Mamma. Veckla ut. Ja, precis. Dörren. Jag vet, hela hon hade en hel sån här skåp i Som är där på mig. köket. Farmor och farfar. Känns som en... Till och med chokladpapper. Alltså, Marabou-choklad. ja, Det är ju hundskålar. tar de så att det är äpplen i dem. Hundskålar. Men det var lite roligt sen när vi fick på julen. 3 namn på paketen. Ja, precis. Det är liksom går upp under som vet jag så här knytlapp. Ibland man använder dem, ibland man inte använder det. Så är det bra. Gratulerar med dagen Christian. Hälsa farmor. Nej, det är en big book. Japp. Giant. Vad fint, vad ska du ha den här tavlan då? Ja. Aha, från mamma och pappa. Aha. Yes. Vad heter boken? Hemska grejer. Hitler Charlé. Hitler Charlé. Den kan ha liksom På svenska. vad som helst här. Häftigt. Egenplockade kantareller. Bara det. Vad är det? Men så som var jättegod. Oh. Oj, den här just det, pilgrimsgelén. Den kan vi lämna här, den missar jag. Alex, Du ser, det sitter den där man trycker fram och tillbaka. Fast Ja, jag ser. han har varit oändligt mycket äldre än mig också. Han är 200 ton själv. Vad käkar man?
Det är när man tillagar det här köttet på så här jättelåg värme lång tid. Vad fanns det för annat språk förutom kinesiska? Det kanske man ska skicka sms och så här god. Jag ska lägga ut någon Sprite eller någonting eller nej. Då är det också på någon folk eller. Du är jätteplatt och det där. Och så sträcker vi oss. Jag vet inte. Va? Jag vet inte, sätt dig och ta det lite lugnt här. Ja. Titta! Ska vi hjälpa tomten med lite grejer? Oj, vad mycket bagage han har. Har du haft en lång resa, tomten? Ja, du vet, trafiken. Hej! Hur många fåglar är det? Kommer du från Nordpolen? Ja, du vet. Ja, trafiken och polen. Det är lite jobbigt. Var ska tomten sitta då? Nej, men vad mycket bagage du har. Behöver du så mycket resväskor? Ska vi tomten sitta här? Jag kan inte sitta där. Eller var brukar tomten sitta? Där, tomten. Tomten kan sätta sig på en av de här skrattarna. Gud, herregud. Det är stor. Sitter. Ta pallen och sätt det där. Hej tomten! Okej. Tomten är solbränd. Söker du någon? Lite, alltså från olika påsar. Jag tar den där, men tar från lite upp varje påse. Robin Herman. Han är med. Ja. Herman. Ja. Hade du en jobbig resa, tomten? Förutom trafiken? Ja, men annars var det bra alltså. Men... Hur kortfattat tomte i år? Hon tomte. God jul mamma önskar allt. Mamma, det jobbar August då? Vi kan få Jag har inte hämtat tidningen. tidningen. Ja, Så till Petter. Svart paket fick du. Tack tomten. Lite guld på. okej. Svart paket. Fast det är till Line. Från henne. Ja, Henrik. Ja, det gör Har han fått den? Ja. Jag får inga fler. Tack tomten, eller Lia. Det är tomten. Tomten-Lia, tack. Ja, därför... Okej. Wow. Line och Henrik önskas god jul av Helga och en. Du kan ta den. Tack så mycket. Tack så mycket. Pappa. Oj. Nämen. Här är det bra. Tack. Ingen Jag trodde du hade fått. God jul Christian från Manine. Tackar. Aha. Line och Ja, tack så mycket. Tack. Ja, god jul Anine önskar August, Line och Henrik. Har du fått en från första? Christian? Till brevlådorna. Ja. Okej. Och så springer han så dåligt som den där August. Okej. God jul. Mamma önskar August. Oj, vilket stort paket. Ja.
Vad sa du? Att det var till. Åh, vilket stort. Ja, tack så mycket. Nej, det är till Laine. Va? Det är till Laine. Frukost varje år. Ljuset bara. Jag borde Ta upp det på bordet kanske. Eller är det okej? God jul. Va? God... Och... Hej kan man läsa. Det står på plats. God jul. Esarös. Resarös. Pannkaksbagare önskar Torsten. Tomten. Det är pannor. Okej. De får 3 stycken. Eller? Sen har man tegelsten. God jul, en Laine, kram. Hurra, det är jag. Henrik, Viktor och Sonja. Ja, han är fortfarande ute på... Mamma och kolla. Tackar. Ja, den där Han borde få några julklappar om det han borde vara bra springa. Ja. Vad händer? Eller kanske små hundar. Vi ser om vi hittar allt. Spår. Ja, vi kör så. Tack. Fotbollen är rund och om en stund eller några år är det både Messi och Zlatan slår. Tror mormor och morfar. God jul Henke önskar farmor. Där ja! Tack så mycket. Ja, det var på tiden. Tack så mycket. Det är bra att ni går upp. Vi kommer... Ja, med 1000. Tror mormor och morfar. Christian, ta bort datorn där. Skicka ut sig till dig själv igen. Ja, det är det. Ja, det är det. Du får på en gång. Ja. God jul August önskar Alex och Henke. Och snart Tackar. Spännande. Till min kära pappa. Vad står det? Till min kära pappa. Okej, kör. Hedjol. Där. Från mord. Okej. God jul mamma önskar Herman. Mamma. Ja! Guldpaket! Vem var det ifrån? De där bakom dig. Ja. Det fanns en bag, jag den komma. Den. Okej. Ja, god jul önskar Laine och Henrik av mig, tomten. Tack.